Jo, hjärtligt välkomna till Konsthallen. Och vi är mycket stolta att ha Eva Björk med sin utställning, där som kallas för Tantutställning. Jag måste berätta, alltså på väg hit, jag mötte en herre vid ingången. Och han tittade in i salen och sa, oj, vågar jag komma in? Det är våra gamla tanter. Men jo, du får gärna komma in. Och då han är här bland publiken, han var lite rädd. Han sa, jag har aldrig sett så många tanter tillsammans. Men jag måste berätta att vi är stolta att Konsthallen kan framförallt tillägna alla fyra utställningar som vi presenterar idag till den internationella kvinnodagen, den kvinnodag idag. Och vi har en inbyggare som är en gammal kompis till konsten och kultur, vår före detta justitieminister, chef för Skansen och, jag måste berätta, och konstnär. Och Anna-Greta har vernissage i september i Eskilstuna. Så skriv det alltså i almanackan. Men det roliga är Anna-Greta här och jag lämnar ordet till dig. Och tack att du kom. Ja, tack för det. Det var ju egentligen inte meningen att jag skulle stå här utan Kerstin Dellert. Men hon mår inte bra. Jag träffade henne själv, måste jag säga, för några veckor sedan och då var hon väldigt pigg. Men sen har hon gått igenom en operation. Och igår ringde en något desperat Eva som jag inte alls kände. Och ja, då står jag här istället. Jag visste ingenting, måste jag säga, om Eva. Någonstans kanske jag tänkte jag har sett något vykort. Det är möjligt jag har gjort det. Ja. Och jag visste ingenting om den här utställningen, men eftersom det var en gammal god vän, lärare på någon kurs som jag har varit på, fantastisk lärare måste jag säga, Väsby konsthall och tanter, så kunde man ju inte motstå det här. Och när jag kom hit så måste jag säga att jag blev så jätteglad, för det här är ju en fantastisk utställning och jag förstår att det här stället som du sen har, där du har lite riktiga museum, innehåller allt det här och kanske lite till. Jag har ju varit chef för Skansen i ganska många år och dessutom jobbat som ordförande i Handarbetets vänner. Så när jag kommer in här så är det ju så otroligt mycket fina grejer. Det är ett svenskt kulturarv som finns runt om här uppe. Och dessutom så är det pedagogiskt. Längst bort i salen så finns det en information om väsentliga saker som har hänt när det gäller tanter och kulturarv och konsthantverk och annat sånt där. Och väldigt många av oss är ju ungefär i samma ålder så vi kommer ihåg de där förfärliga livstyckena. Alltså jag tycker de där är snyggare än de jag hade. Och det enda som fattas är de där förfärliga röda ullstrumporna som kom varje jul från moster Anna. Har du inga sådana du kan komplettera med så att skräcken blir fullständig? De kliade nog förfärligt. Ja. I varje fall så är det ju väldigt roligt att se det här för att här finns så otroligt mycket skickligt arbete utfört, förmodligen nästan enbart utav kvinnohänder. Även om vi vet att det finns en del karlar som både stickar och virkar, fast de gör det kanske i hemlighet. Inte riktigt alla, en del visar ju upp sig på museum. Jätteroligt att se det här. Och sen måste jag säga att de här akvarellerna som du har gjort, de är fantastiska. Man blir verkligen jätteglad utav dem. De är härliga i färgerna och de går rakt in i hjärtat. Så att det känns ju verkligen att det här är en fantastisk fin utställning. Sen har jag förstått att du gör massa annat också. Och jag fick order här. Jag fick ska du visa upp den här tantkalendern? Eva har gjort kalendrar i 14 år, det här är nummer 15 som alltså gäller för 2013 och som hon ska börja sälja här idag. Och den innehåller väldigt viktiga saker. Det är nämligen så att den här handlar om hur man flörtar på bästa sätt. Och det är ju någonting som man kan behöva göra så här lite på ålderns höst och när man har blivit lite tantig kanske. Ja, jag ska inte bli långrandig, men en annan av mina favorittanter som tyvärr inte lever längre, hon
skrev och hon ritade. Helga Hemsen. Ganska många utav er känner igen henne. Och i morse när jag tänkte att jag måste ha någonting att säga, som liksom själva den där knorren på invigningen. Och ni vet, en del utav er... En del vet att hon ritade små gubbar och gummor. Ni ser dem inte, men i alla fall ganska enkla saker, och så skrev hon som kluriga texter. Och en av de här figurerna, eller rättare sagt två stycken ungdomar, så här tuffa tjejer, sitter på en bänk och så säger de så här: tant som är så gammal, hur kan tant vara så glad? Jag lever, jag älskar, jag kämpar. Och precis det är väl den här utställningen ett uttryck för. Och med de orden vill jag säga att utställningen är invigd och tacka för mig. Jag kommer att lämna ordet till konstnären Eva Björk, som ska säga något till oss. Tack, jag vet faktiskt inte vad jag ska säga mer än att ni är otroligt hjärtligt välkomna, och jag blir alldeles chockad över hur många ni är. Helt otroligt, jättekul. Och så säger jag som jag har sagt någon gång i TV, tror jag, att jag tycker är väldigt modigt av Edsviks konsthall att ställa ut tant. Ja. Helt oprövad dessutom. Du visste inte alls vad det handlade om när du lovade mig det här. Inte vad jag var som konstnär och inte vad det fanns någonting här. Men som sagt, hjärtligt välkomna. Jo, som alltid en minut reklam. Eftersom ni har kommit till Sollentuna, jag vill berätta i den andra byggnaden, mitt emot, det finns en vernissage 19:30, och det är konstnären Danka Jaborska som ställer ut. Och sen vi har tre unga Sollentuna konstnärer i första planet, så att ni får inte missa de utställningar. Och som jag sa, så den här utställningen är tillägnad till kvinnorna. Och vi konstaterar varje utställning att de som kommer och tittar på konst, det är 90% är kvinnor. Och det är 90% är kvinnor som är elever i våra kurser. Så att vi måste vara stolta att kvinnorna, de bär på kulturen. Och ja, med de här enkla ord jag vill säga hjärtligt välkomna. Och njut av konsten här i konsthallen. Tack för att ni kom. Och vi kommer att ha riktigt svensk musik nu alltså. Så att vi får gärna komma fram och spela för oss. På internet annonserat att alla som vill kommer och spelar svensk folkmusik. Så nu har det kommit några, och hjärtligt välkomna, och ni får spela vad ni vill och var ni vill och hur mycket ni vill, ända till klockan 8. Och ni får dansa. Och ni får dansa om ni vill. Ricardo,
Ja.